Ja, jag står här med Fredrik Fagerlund. Hur har 2023 börjat för Qurik? Mycket bra sammanfattningsvis. Två viktiga parametrar som vi följer, både kundtillväxten och nettoomsättningen, har varit väldigt, väldigt starkt. Vi kan också se liksom effekterna av vårt differentierande erbjudande mot marknaden, som kanske också är lite av en kudde när det svajar lite grann generellt på marknaden i tuffare ekonomiska tider. Just det. Men det verkar inte ha svajat så mycket om man tittar på försäljningsutvecklingen under Q1. Den steg med 42% jämfört med motsvarande period i fjol och därmed den näst högsta försäljningssiffran för något kvartal hittills. Var det här väntat? Ja, men det stämmer. Nej, väntat. Vi är väl lite tagna på sängen faktiskt för det. Och framförallt glädjande med vårt dotterbolag Ritualen, videoproduktionsbolaget, som kanske traditionellt sett verkar i en bransch där Q1 är lite trögare kvartal. Många bolag har kanske satsat mycket på projekt i slutet av ett år för att få klart det. Och sen är Q1 oftast en tuff period. Man bara ska arbeta sig igenom den backloggen av projekt. Men de presenterar ett jättefint resultat. Så att det är en av styrkorna bakom det hela. Då. Sen är vår geografiska differentierade bearbetning också en styrka här. Vi har levererat fint resultat i både Finland och i Danmark. Och Norge och Sverige har legat ungefär med plan. Mm. Och kundtillväxten var också relativt stark, plus 7%. Är det några speciella kunder som du skulle vilja lyfta fram? Ja, nej men den är ju stark. Och om man tittar på vårt nya produkterbjudande eller tjänsterbjudande inom finansiell kommunikation till exempel, så är det ju jätteglädjande att vi kunde få en kund som förlängde och gick över på det här årsavtalet, vilket var Nordisk Bergsteknik. Så det var ett bra exempel. Också en jättefin kund, noterad på Midcap, Stockholm Midcap och så vidare. Så att jättestarkt varumärke för oss att fortsätta den bearbetningen. Tittar vi på andra områden så fortsätter vi att teckna nytt avtal i Finland inom välfärdsområdena. Mm. Jag tror jag kan inte riktigt uttala det namnet på finska, men ett styrkebesked utifrån en offentlig bearbetning. Då. Och sen mot slutet av kvartalet en hög priologga i form av Skandia, vilket var ett fantastiskt kul case att kunna kommunicera att vi landade också. Vad gör ni för Skandia då? Vi hanterar egentligen all deras video från både intern kommunikation och extern kommunikation, livesändningar och så vidare. Så att de har valt att flytta över till Qurik, mycket drivet av datasäkerhet. De går ifrån en annan amerikansk plattform där man får problem utifrån ett GDPR-perspektiv. Så det var mycket av den styrkan som gjorde att vi vann den upphandlingen. Mm. Så många stora, fina, nya kunder. Är det några andra höjdpunkter som du tycker har varit speciellt anmärkningsvärda under kvartalet eller i perioden efteråt här? Ja, men jag tycker att det har varit en jättekul respons från den satsningen vi har gjort mot kapitalmarknadskommunikation till exempel. Vi har kört 2 frukostseminarier, ett i Stockholm och ett i Göteborg. Vi fortsätter den bearbetningen. Alla affärerna sätts inte direkt på ett sånt kundseminarium, men jättepositiv respons. Mycket uppföljningsmöten där folk ser att det här är ett område som behöver utvecklas mycket mer med rörlig kommunikation än vad man har gjort traditionellt sett. Då. Så den sticker ut lite grann. Sen återigen då, ett bevis på vår differentierade erbjudande. Vi kunde implementera interaktiv teknologi på en befintlig kund, nämligen norsk toppfotboll, som roligt nog användes av interaktiv video när det för alla deras, jag tror att det är ett 40-tal fotbollsklubbar, den högsta och näst högsta serien i Norge, där man alltså kan teckna årskortsabonnemang genom interaktiv video. De har fått en jättefin respons från kundbasen och tecknat mycket, många års abonnemang på det sättet. Då. Så att kul och differentierat. Både bank och finans, vi har offentlig verksamhet, vi har norsk toppfotboll och liknande kunder. Ja. Bank och fotboll, det visar verkligen på bredden i ert erbjudande. Om man ska titta lite på marginalerna, då, de har ju gått ner under Q1. Vad beror det på? Ja, det är riktigt. Och det ligger lite i plan med faktiskt hur vi har stärkt organisationen. Vi har plockat in lite mer folk inom försäljning till exempel. Då. Vi fortsätter att investera i både utveckling och teknikprojekt som just nu belastar oss lite grann på kostsidan, men som vi hoppas få en positiv effekt mot slutet av året på. Då. Så det är 2 tydliga saker som gör att det har påverkat marginalerna lite grann. Vi ligger fortfarande på en bra generell marginalnivå. Så att jag är inte orolig på något sätt över det. Och det här varierar lite grann över tiden i sin naturliga form ändå. Mm. Och om vi ska titta lite in i kristallkulan då, vad ser du mest fram emot nu här under resten av 2023? Ja, nej, men vi jobbar benhårt på att det tidigare kommunicerade målet att vi ska vara ett positivt rörelseresultat före avskrivningar innan året är slut. Och det i sin tur är en massa hårt jobb. Det kommer inte av sig själv. Vi måste öka försäljningstakten och vi måste sänka kostnadsbasen. Så där gör vi mycket. Men jag tycker det är spännande. Vi får ett fint gensvar från kundsidan.
fler som upptäcker fördelarna med framförallt interaktiv video och väljer att hoppa på, och därmed jobbar vi på försäljningssidan. På kostsidan, som sagt, har vi lite effektiviseringsarbete att göra i det fallet. Då. Det tar tid. Det tar tid framförallt att få kunder att bryta lite nya mönster. Ta till exempel den här investor relations eller kapitalmarknadskommunikationen. Ett inarbetat sätt för många noterade bolag som har jobbat med kanske 15 års tid. Det är klart att även om de jublar och tycker att det här vi gör är fantastiskt, så tar det tid för dem att hoppa på och komma igång med något nytt. Det kan vara ganska långa försäljningscykler. Ja, det kan vara. Det kan vara. Ja, slutligen då. Är det någonting annat som du vill tillägga som speciellt anmärkningsvärt, som kanske varit kul från din synvinkel också som vd? Ja, men det är klart att den här starka öppningen på året med 42% i nettoomsättningsökning jämfört mot tidigare kvartalet då. Så även om inte det reflekteras i vår aktiekurs här och nu idag, så kan man vara lite frustrerad över det. Men jag bara vädjar, sitt lugnt i båten. Det hade varit värre om vi hade presenterat dåliga försäljningssiffror och en nedtryckt aktiekurs. Ja. Men nu är vi faktiskt på rätt väg. Aktiemarknaden är under press. Det gäller inte bara Kubrick, vi kan titta på alla våra geliker och så vidare. Så att jag är inte jätteoroad över det. Och framförallt, lyft fram det som är positivt. Vi har bra momentum i vår affär. Så att det är väl det som jag tycker jag vill slå ett extra slag för. Så här. Ja. Bra, tack så mycket Fredrik. Och för er som vill se mer av det interaktiva material som har skapats av Kubrick då i samband med den här kvartalsrapporten, så finns det på bolagets Investor Relations-sida. Och ni hittar dit genom att den här länken som visas i rutan nu, eller klicka på den länken som också kommer läggas ut i beskrivningen till den här videon. Vi ses nästa gång. Tack.